Både rocker och sådana dragfiskar, de är jättegiftiga. Ser du dem? Ser du fiskarna till? Om man sticker sig på de här spetsarna, då får man jätteont. Linus, sådana har mamma och pappa sett på nytt bild och vi har dykt. Sådana där, ja. Kolla den där stora. Ja, sådana har vi sett på riktigt. De är jättegiftiga. De är supergiftiga. Griner man den här? Men här har vi en fyra också. Tre år sedan på rövarna.